Tittar på Expressen livesändning direkt från Stockholm. Och anledningen är ju att det är Oscarsgalan ikväll. Vi sitter allihopa här och peppar och bara är så nervösa för att Alicia Vikander är nominerad till bästa kvinnliga biroll. Men vi har också en annan nominerad och det är ju ingen mindre än Eva von Bahr och Love Larsson som är nominerade för bästa smink för filmen 100-åringen som klev ut genom fönstret och försvann. Och med anledning av det så har vi ju Cassandra här. Välkommen! Tack så mycket. Du är ju bland annat sminkör och eller vad man säger, fixare åt The Foo också. I den här filmen så är det ju Robert Gustafsson som spelar och får smink. Och vi kanske är vana vid att se ofta att det är kvinnor som sminkas upp mycket och fixas. Men hur vanligt är det att killar också får smink? Det är viktigt beroende på vad de har för roll och karaktär i filmen. Men är den, de ska sminka dem men se osminkade ut, skulle jag säga. Och sen såklart om det är specialeffekter och så. Är det det som är knepet? Att... Finns det hur tänker man när man ska sminka någon som ska hålla länge under kanske en inspelning som kravlar i lera som vi fick se Leonardo DiCaprio göra här precis eller håller på under en hel dag? Man sätter ju grunden från början. Man preppar ansiktet och kroppen beroende på vad det ska vara. Och sen så får man se till att underhålla det under dagen och mellantagningarna för att få bästa resultat. Han har alltså suttit nästan 5,5 veckor i sminket, har alltså Robert Gustafsson själv sagt om den här filminspelningen. Herregud, 5,5 veckor, det är helt otroligt. Kan det stämma, Maria? Ja, alltså jag vet inte exakt hur lång inspelningstid de hade, men jag intervjuade Robert Gustafsson inför 100-åringen och det var väl flera timmar i sminket varje morgon, precis som det senare blev då för Rolf Lassgård i En man som heter Ove. Det är ju samma personer som sminkade där. Så att det kan absolut stämma. Och likadant en annan roll, Alicia Vikander i Ex-makerna, som hon inte är nominerad för här, men varit nominerad för på väldigt många andra galor där hon ska då vara en robot. Det tror jag hon satt 2 timmar varje morgon. Så att det känns som att de här extrema sminktiderna blir vanligare och vanligare faktiskt. Ja, verkligen får man ju säga. Ja, ligger en kvart, men kom inte upp i samma nivå. 2-5 timmar tycker jag. Det är något jag satsar på till nästa år. Och när det gäller smink som också ska sitta på under kanske fysiska aktiviteter, så tänker jag att man kanske tänker på ett annorlunda sätt. Eller hur funkar det? Ja, det är viktigt att man sätter grunden från början, som jag sa förut, och för att det ska hålla och använda bra produkter med bra kvalitet. Du är ju sminkör eller fixar åt The Foo också. Mm. Hur tänker du där när de dansar mycket och slänger och har sig? Man svettas ju när man dansar och sjunger på scen, så det ska ju bara se så naturligt och bra ut som det kan göra i en sån situation liksom. Så lägger en grundmake bara och sen stylar hår.